Gun Kungsman Persson har hunnit fylla 75 år men jobbar fortfarande 75% procent som undersköterska på ett äldreboende. Ja, det har stor betydelse, för man har ju lån att betala och så dyrare hyra nu när vi blir själv också. Så att, det behövs. Ja, det har stor betydelse om du fortsätter att arbeta efter 65. Enligt nya beräkningar från Pensionsmyndigheten får du som arbetar ett år längre ungefär 1130 130 kronor extra pension i månaden före skatt. Och om du fortsätter att arbeta ett år till får du ytterligare drygt 1130 130 kronor extra. Om du däremot hade börjat arbeta ett år tidigare hade du bara fått runt 330 kronor mer i månaden. Det här är inga exakta siffror men det ger en ganska bra ungefärlig bild av hur man kan vilka faktorer som kan påverka pensionen. Har man ork och möjlighet så, så är, är, är det ett sätt att förbättra sin pension. Spelar det någon roll då om jag tar ut min pension och arbeta samtidigt eller om jag väntar med att ta ut pensionen och bara arbetar. Det där är lite olika för olika pers personer. Och bland annat så beror det på vilken inkomst man har. Har du en låg inkomst så kan det ibland vara bra att börja ta ut pensionen. För skillnaden i pensionsutbetalning blir inte så stor. Eh, har du en högre inkomst däremot så kan det, kan det vara bra att vänta med pensionsuttaget. Bland annat på grund av skatteeffekter. Andra viktiga faktorer som påverkar hur stor din pension blir är hur många år du arbetar, din inkomst och vid vilken ålder du tar ut pensionen. Om du har tjänstepension eller inte, hur många år du haft det och om du har ett eget sparande. Men att fortsätta att jobba efter 65 kan alltså vara ett riktigt lyft för pensionen. Och sedan finns det förstås även andra fördelar. Jag tycker om att jobba. Jag älskar mina patienter. Jag tycker om att jobba med gamla människor. Det är jätteroligt. Och sen måste man jobba om man ska klara sig som pensionär. Det går inte annars.